Nyss inflygen från Nashville. Strulade till sig med klubborna idag. Vad var det som hände där? Ja, de kom inte. De varit kvar i Chicago på flygplatsen där, så jag hoppas de kommer imorgon. Så jag spelar med en hopplock från bakrum här borta i arenan, så det var lite tråkigt, men hoppas de kommer imorgon, så får jag ha dem på tisdag. Hur viktigt är det att ha sin egen klubba när man spelar hockey? Nej, men det är förstås en trygghet, och det är ändå något man använder varje dag, och det är stor skillnad. Ni åkte ut en Game 7, tungt förstår jag. Hur snabbt var du inne på att spela hockey-VM? Jag vet inte. Fick ett mess på morgonen när jag vaknade och kände väl att låg vaken hela natten och funderade och på förlusten och sådär. Men jag kände att jag ville komma hit, VM-debut och ett bra lag här, så jag kände att jag kan bidra. Så det var som inga konstigheter. Och sen att Filip och Ekan tackade jag var absolut jättekul. Vad tycker du om stämningen i truppen? Du har ju bara kommit in och kastats in i laget. Nej, men kul. Mycket lite yngre spelare och många som känner varandra sedan tidigare. Så jag tycker det är roligt, och det ska bli en rolig resa. Vad säger du om publiken? Fantastiska. Bra drag. Vad ska jag säga? Helt underbart. Får du hoppas att klubborna kommer till nästa match? Ja, jag får hoppas det. Det skulle vara lite roligare. Absolut.